Ganska tid långt har Svarið nu, pausaspurningar stendur, jeg elsker god, trúgv og haldi at jeg er frelst, men jeg blir ikke. Hei, hjertelig velkommen til VAKURLEIKI. Det er din Norberg som sitter oppe her, og du hekker etter kanalen VAKURLEIKI. Og det er her vi tar oss om VAKURLEIKene i Bíbliuna og evangelium, og jeg synes vi som kristen kunne bære på næta en VAKURLEIKene og i tale og etbord. Så dagsens tellenumspurninger som er for Øysteins Sveriges videonum. Jeg er ikke god og trúgv og haldi at jeg er frelst, men jeg blir ikke. Ikke du ikke vil, men du glemmer det bare. Kan jeg være frelst? Og det nok å lese Bíbliuna og være trúgvandi, eller skal man også genge i kirkju, eller være i samkommet? Og vi er i parst, og vi er bare nå i parst nødjan av Filipbr, og det er versene som vi også får lese og genge det. Filipbr kapitel 3, vers 3-9. Jeg får lese for dere. Tui vid er hinner omskårne og vid som tjener god i andre hansere. Rås dere ikke Kristi Jesu og ikke sette lyd dere til holde. Ja, sier Paulus, jeg har noe til som jeg kunne sette lyd minna til. Vi holdt noe vi. Helder annars jeg kunne sette lyd til holde, så kan det da mor. I omskårne 8. dagen er jeg tjåusres av at Benjamins hebreer av hebreere. Etter lovene farisiere. Så i en verre etter la et samkomne og i rettvise etter lovene verre avlastende. Men til å være med vinninger har jeg for Kristi skuld råknet for tap. Jeg har sannelig råknet alt for tap med tog som er mange mer verst. Jeg kjenner Jesus Kristus, Herren min, for hver skuld jeg mistet alt, og råknet alt for skap. Ved jeg kan vinne Kristus og være funnet i hånden. Ikke ved rettvise mine, henne som er loven i men ved rettvisene som er ved trúgv av Kristus, rettvisene fra gode, som er grunnet av trúgv. Så jeg vet ikke om jeg var noe vers, så det er utført ikke, men vi får ta oss om versene. I undanfærende personer har vi tås som fyrdømme. Fyrdømme jesar og andre fyrdømme. Vi tar også tås som hver gledens trúgvandi i grunta. Vi tås også som hva lilærer er og hva Paulus kallar lilærer hundar. Ikke kære hundar, ljódar hundar. Og i derfor har vi tås under måned med navn kristin, lilærer og hva sånn rettvis er, hva sånn kristen er. Så først får vi tås som vers 3. Så Paulus grøyes versen fra hva sånn kristen er. Til skilja at holde gagnar dem og ikke. Og at en sjolver kan ikke gjøre egne styrke for å vinne nøye gods eller frelse gods. Gods nøye kan einans være møti som er gava, Efesos 2:8. Og Paulus lyser øyne til kristne vid 3 mån eikjenne. Noen ting som eikjenne til kristne. Kanskje du kjenner at det er sånn hvis du er kristen. Nummer 8. De tilber god ui eller vi andanon. En sånn tilbyan ikke best tomer halgesir. I sannere tilbyan kommer hin trúgvandi inn nærvær gods vi trúgv og utløser sin kærlega, fakna, lov og prus. Hinvin er sjalelig eller kjenslelig eller en verskelig tilbya bunden at vøkron bygningon, kyrkjelion innbyggve og halgesir, prestklaun, listvevna i øron som kjenslig ved drittnar at. Så det er måner her. Nummer 2. De som er sånn er å omskåre. Vi tar oss rundt om omkjøring i 17. parsten at det er avmynder at den kristne sier fra seg til holdlige og veler for ikke kristiet. Først utdyper det her ikke største pers. De som er sånn er å omskåre, de som er sånn er trúgvandi, gleder seg Kristi Jesu, eller at de er bedre til å rosa seg i Jesus Kristus. Bare Jesus er grunderleg for rostørra. De rosa seg ikke av avrigon, mentally og fyrtredon, eller tar troskapet mot sakramentet. Nummer 3. Det setter ikke ut alle til holde. Det halte ikke at de kunne være frelst eller bjerga ved holdsliv streve og verve der frelsen er eknær med. De vant faktisk ikke godt at høre likanlig natur og være skuffet til det røyna i eknær styrke. Så en kristen vet at han er tørv av gode. Så jeg får ta oss om vers 4-6. Så Paulus også er noen menn som rosa seg av holdslim fyrmånen og evnen, og han slender ganske sin for seg selv, han husker, ok, hvis tar kunne rosa seg, så kan jeg ikke vurse rosa mer. I en av jødene så var Paulus faktisk menneskelig fullkommen i holdningen. Han er nok av ting som han kunne rosa seg av. Det lømmes ganske i det er ganske veldig, men to tryggende foreldre, to trobra bad, du badnedømte, konfirmerer,
till ting som folk råsar sig av eller bruka grundgeva för att de är kristin eller frälst. Men sannolikheten till att det är bara skittna spjärrar till inte som ger oss frälst. Det enda som ger oss frälst är trygva god av Jesus Kristus och ta verk som han gör det Golgata. Det är en personlig avgör, en gåva som vi personligen måste säga tack till. Och det är sen det samma hårt i hemmen här. Paulus han visar då att allt det som han är i hållnom och så fortäller han oss en kvitt att inte är värst. Och det är inte värst tog att det är ting som inte kunde frälsa han. Det är bara skitten plugg, skittna spjärrar kallar han det. Så här bara när rejbärande sönder spölne vi kunde nog hitta ett kvart han tosar om. Med andra omskåren 8:e dagen hette Messi att han var född ur jöte. Han var inte en som var omvänd ur jöte, så han var född ur jöte. Och han var av tjauurses till Messi att han var av utvalda jörska fältsegods. Han var av 8 Benjamin som var mätt över under de lojande 18 domaren 5:14 kan jag referera till. Och det var så ur att Benjamins att en kongur, eller hin första kongur Urses kom. Saul. Han var också en hebreare av hebreare att han märkte att bäge föräldrarna var jötar eller hörde till den parsten av jödnon som hette vervet uppfunna Malle och Syr. Och han var farserare. Han var en av de rättskygande troflocknon men satikerarna var tår som hette räka lärarna och upprösterna. Så han var det som bara rättskygande en tår. Och Paulus gör sig från att han var så lojen att han la efter samkommande som han helt för en vränglära. Han helt nämligen när han kom till trygg och när han blev kristin att den kristna läraren var en höjtan. Så Paulus visar av här att han var olastande, inte syndaläsare, men han var olastande. Han gjorde det rätt och i den mån han gjorde det sköft så rättade han det åter. Kanske när han gjorde också lovarbrott så var han inte ansinn att bära offer och böta åter när han var färdig foil. Så vi kan säga han var en framorskärande mäver som tog som upprunna och ätbor, Guds rökt eller Guds trygg utne och hans personlig rättvise. Men Paulus säger att allt detta är skräll. Det är inte som han kan reba sig av. Det är inte som frälser han. Så i vers 28 så gör Paulus en lista som han sätter upp. Han räknar några ting för vinning och några ting för tap. Och något så stort att säga allt det som jag kan nämna på nu, det räknar han för tap. Tap är alla fortsatta vinningar, alla tymliga vinningar och alla vinningar i samband med metaselar och troarlära. Alla likamliga vinningar och det enda som han räknar som vinning är Kristus, allt riktigt tap. Allt det som var Paulus vinningar och kom trygg räknar han då som tap. Det enda som han räknar som det som är värsta, som är virret, är att vara badnen Guds. Att vara funnen i Kristus. Om Paulus sätter alles ut till att läsa versliga loder som ständer som tap, så är han färre för tappt och han är färre i eldkäkven. Så räknar han detta som tap. Paulus kommer att känna Jesus som en personlig frälsare, så röstar han sig inte långt av sin föräldron, sin tjåskapen, mättan och mäkt, sin mäti och lärdome, och att sjona och personligen även om donaskapet. Han räknar det som bortkast, avförningar, skatten, för att han kunde vinna Kristus. Paulus kvätte fullkomliga båndsynet till jödadom som frälser mil, och samlas är jag vid om vid hava mäkt onkur ting i okkara livet som en frälst och mial, och inte utan Kristus är okkara frälst och mial. Du kan sätta två ting in här på den här, kanske någonting som är nett, det är allt tap, det är inte som kan frälsa och om det kvarst är tryggande föräldrar och inte näka, bara Kristus. Det att Paulus kvätte ödsin bond till jödadom som frälst och mial, det är märkt till att hans familj gör en arvalesan, han har ju ungan arv som var äggla tutningar mycket ta. Han sa tata så viner vräka av han och landsmän hans runda drepa han. Paulus kom verkligen känna täpe till han gjordes kristin. Och då jag säger att det kostar inte att bli kristin, men det kostar allt av Videoið, och det gör det för Paulus. Paulus hjärtamal var halga suttla till Kristus. Han sa inte vara att Kristus skulle vara vinnigren, att Kristus skulle vara hans stavnhåll. Och i det löfte att Paulus tror i Kristus, så var allt och synden och den som skittna spjärrar väck. Nu nøydes Paulus ikke hava så skittna spjärrar av kjollrattvise. Paulus var uilagt en rattvise gods.
Vi människor må vara oilatna rättvis gods för att kunna ha samfälla vid god. Och hesa rättvis får vi det frälsene tar vi tackar mot Jesu uttryck. Rättvis är ju snäckar så vi kunde vinna via läsa nekv i Bíbliuna. Kenga møti till att be nekv. Vi kunde bara vara frälst via tackar mot Jesu. Det tog det ständigt i Rombrand 29. Tön du månne götta Jesus som Herre och tröst i hjärtan hon. Jag god röstan och för en dag så skall du vara frälster. Då vi hjärtan tror en till rättvise och vi månne götta en till frälsa. Så jag läser svär som täller nu spårning någon. Kanske lite långt har svär nu och passa spårningar. Jag tänker, jag älskar god, skikve och halvt att jag är frälst. Men jag blir inte. Ikke du ikke vil, men du glemmer det bare. Kan jeg være frelst? Sannolikt er han at vi kan være frelst ved trygg og god. Vi er trygg av det at vi mennesker er syndere. At vi har gjort sånn ekskøft, og vi har bruk for tog som Jesus gjør det Golgata krosset. Det er så hvis vi er frelst og sier, Herre, jeg tar ikke ut å Golgata krosset. Jeg har bruk for det her, at du tek mine synd og at jeg så jeg kan være uilletten rettvise. Det är så lätt vi vill frälst. Vi är be att ha bönerna. Så inte vi är be nek eller läsa nek eller gänga möte eller nek. Men det är det god ting att göra och att ha samfälla vi god i nejus för vi kommer växa som tryggvande. Det gör vi att läsa Bibeln och be och det tog vi nämnda så ofta. Men det enaste som vi skulle göra för att bli frälst är att tacka mot det gode. Vi att tacka mot det gode är vi att inse att vi har bruk för honom. Jag känner det nokk att läsa Bibeln och tryggvande eller skall man gänga kirkju eller vara samkomma. Att det einaste som ger och kristin, som ger och tryggvande är att vi väljer att tryggva av god. Att vi tar med sådana som är frälsare. Men det som ger att vi som tryggvande kommer växa, att vi kommer komma skilja sig till bättre och bättre är vi att läsa Bibeln och är vi att be. Och jag vill säga att inte är så gott som att kunna samlas samman vid öron tryggvande. Kanske det inte är en samkommer som du bort. Kanske du kör möjligt att samlas vid en tryggvande. Men också man kan göra till alltid att bygga en bibelbok. Till bara som brukar sig viktigt hit efter och styrka sig sjunde. Här så några resurser, så några tillfällen utgivna av nätnon och ösne. Och det kan man inte hitta av nätnon för att vara via möte. Till så för det tog vi där och testar bara testar såna fyri att det att jag hitta och det är såna springar in. Och vi bara fyra tikkon och att Herren ska bara styrka tikkon och tack för att du delar videorna och läs inte tikkon att dama dig och dela dig vid vilka vinner som till allt det du vill gott av att. Och det är det som videon då vi uppmuntrar. Så tack för det och så just att det nästa torsdag. Bye! Här är 2 videor som du borde hukta efter. Kanske du roligt lätta? Kanske du roligt också när man har stått lite. Så, vad vill du? Hvis du er på Facebook, så er det linkless videoen i under. Minst deg til at dama video og til at fylle tjokken. Hvis du er på YouTube, så abonner eller subscribe. Og hvis du er på Facebook, så dama og fylg.